Man kan inte låta bli det. Där bilen går och hon tittar. Hopp, han kommer. Hit! Hon vändade sig en gång, jag har inte vändat mig halva sidan. Här är svårt också att gå. Jag tror det är därför de blev tröttna. Ja. Det finns snö så de äter sig. När det finns sol så där, då
Automobil heute. Men jag ser man pälsen, det finns ju mycket mat som helst här om några veckor när jag är grönt, så kommer hon fanns. Det känns de använda bara den vägen uppe, kolla. Sidan. Böyle patika yol var. Yaban hayvanlarının kullandığı yol arkadaşlar. Bakın böyle buradan karşıya geçip gelmişler. Bunlar insan değil, yaban hayvanı şey arkadaşlar onlar. İzleyelim. Ja. Om man går till hundgården, det är jätteliten. Okej, det finns stäng men jätteliten. Det finns stor gräsmatta där bredvid. De kan göra där en fin plats. Men de har inte gjort någonting. Vissa platser finns jättefina saker uppe. Som jag ser på internet. Det är blöt att. Jocke. Ja. Ja, den huset. För man vill inte gå. Ja, jag ska också hem och äta lite mat och sen. För kolla nästan inte kvar Fenix-kedja. Kolla. Ja, hon har släppt så mycket hår nu, vet du, så att hon är inte klart än. Börska. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu sonlandıracağım burada. Eve gideceğiz Toşka'yla. Uzun bir yürüyüş oldu. Onlar da yoruldular. Ben de yoruldum. Eve gideyim biraz dinleneyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız tekrardan mübarek olsun. Allah'a emanetsiniz.